Hej! Charlie på Sjukat Maskin här. Idag tänkte jag att vi skulle kolla på skaftfräsar. Vi ska börja med att titta på massiva spiralfräsar. Den absolut vanligaste är ju en positiv fräs. Det betyder att man drar spånet uppåt, man får en fin undersida på sitt material. En sån här finns ju då enskärig, tvåskärig eller treskärig på lager. Det finns även negativa fräsar där spiralen går neråt, lika med en fin ovansida. Vi har skrubb och vi har up and down och vi har belagda pinnar och även ballnose. Skrubb använder man ofta till massivträ där man vill att det ska skära lätt och fläka ur mindre. Mest för ytor som inte är synliga. Vi har skrubb låskistsfräs när man ska köra ut en låskista i en dörr exempelvis. När man behöver en lång fräs med en ganska kort skärlängd. Vi har ballnose där radien blir halva diametern av fräsen. En fullradiefräs kallas det även. Vi har up and down. Den är både positiv och negativ. Den trycker och drar för både fin ovansida och undersida. Vi har belagd fräs för extra långa gångtider. När använder man dessa då? Ja, det är ju väldigt många olika skär och vinklar och tandning att ta hänsyn till. Men det är ju så enkelt att enskärigt går det ju bra att ha när man kör sakta. Och desto snabbare man kör och desto finare resultat man vill ha så måste man gå upp i antal skär. Och skrubb är ju framförallt för massivträ som jag sa. Belagd pinne är det ju mycket för melaminbelagda spånskivor för att få lite längre gångtider. Ballnose använder man ju mycket till exempel när man ska göra en 3D-modell. När man ska fräsa ur någonting. Man fräser på kula, kallar en det då. Till exempel en 5-axlig körning. Vi går över till diamant. Här har vi några som vi har på lager. Vi har enskärig, tvåskärig och treskärig. När använder man diamant? Det är ju framförallt plywood, melamin, laminat, brandimpregnerade skivor. Allting som är riktigt slitande, då behöver man gå över på diamant. En enskärig notfräs, en enskärig diamant. Och enskärig betyder ju att det är ett skär som överlappar runt hela. Vi har en tvåskärig diamant där det hela tiden är två skär. Och vi har en treskär. Väldigt vanligt på diamantfräs är att de är up and down. De är både positiva och negativa. Första skäret är positivt och resten kommer negativt. För både fin ovansida och undersida. Vi går över till vändskär. Vändskärsfräsar. Varför har man vändskärsfräsar? Fördelen är att man kan byta skäret när fräsen blir slö. Man har kanske ändrat sin inställning i sin handöverfräs och så vidare. Du får inte samma spåndrivning som i spiralfräs. Men du behöver aldrig lämna ifrån dig den på slipning. Du kan även köpa flera olika kvaliteter av vändskär. Här har vi en helt vanlig rak, tvåskärig, bottenborrande, fals- och fogfräs. En vanlig rak med ett bottenskär. Planingsfräs, väldigt poppis. Många som planar lite finare brädor och sånt. En jigg eller med en handöverfräs. Även CNC. Kullagerfräsar med vändskär. Radier, fas, kantfräs. Vi har även handöverfräsverktyg i hårdmetall. Alla valörer av radiofräsar, fasfräsar med och utan kullager. Ballnose, kantfräs. Notfräs, profilfräsar, skivnotsfräsar. Vi har väldigt mycket profiler och kantfräsar på hyllan. CMT har även en enklare serie, kallas Contractor. Det är för byggare och hobbyister. Väldigt, väldigt fina, men lite billigare. Det var ett litet axplock på våra skaftfräsar som vi har på lager här på Sjukat Maskin. Nästa gång så ska vi titta på borr. Tack för att ni tittade. Glöm inte att följa vår kanal. Hej då!